Hallå, hallå! Hallå, hallå! Kom då, Robin. Massiva barn. Möjse, baby. Åh nej, det var ju här, Marcus. Det var ju här när jag gunga. Vad gör du? Inga. Vi skjuter dem här. Du gjorde det hela detet. Jag gjorde hela det. Du gjorde det terra. Nej. Var är vapen? Nähä. Nej, det var ju här. Ja, hela här. Nu vet när jag fick O-A-R. Och pistol. Shots popping out the AR. Han grönöjd, jag vill inte ha den. Du. Mm. Åh nej, var det du som öppnade dörren? Det var jag. Var gick du ut? Nej, jag är här uppe. M89. Kom. Jag kommer inte. Gör det. Jag gör det inte. Jo. Nej. Kom. Vart är du? Utanför. Hej barnet. Barnet där. Ja. M. Nej. Barnet sköt på mig. På dig? Mm. Jag ser inte. De gjorde det terra. Vi drar. Åh nej. Det var någonstans här borta. Where they at though? Jaha. Det har inte kommit någon grön ring ännu. Åh jädra mycket skott jag hittat till min... Eller är det till den? Shit vad mycket skott jag hittat till den här, Marcus. Tjärn. Marcus. Barnen skjuter in i rummet. Det låter som att jag springer hela tiden fast jag står still. Kom nu Robin, vad fan! Kom nu Robin. Jag är här. Oh, ett first AK! Jag vill ha det. För sent. Du vet mig, för jag skjuter. Åh oh, nej, det är en pojke där, Marcus. Va? Där. Och han är ju här. Dörren. Ett rätt knapp. Kom! Nej! Åh, nej! Instant karma. Ja, men nu är det så här att du inte ligger. Åk till mitten. Jag är en grön Volvo. Mm. De är de nice. Nu kör jag på dig. Grön. Kom, nu kör vi. Kommer du? Sitter du först för sen? Nej. Men dra inte honom, jag är här. nu har jag en annan pojke som drar i mig. Jag vet, en som drar i mig med. Sluta dra i mig. Du, var är du? Är det du? Är det här du? Äckel. Sluta köpa mig! Åh nej! Åh nej. Kan du dra i mig? Nej. Den drar ju sig själv. Jag vill alla för. Åh nej Marcus, jag kommer glida igen. Vad menar du? Åh nej. Jag kommer glida igen. Varför? Åh nej. Varför kommer du glida? Åh nej, jag glider. Hej barnet. Gör du? Åh. Åh nej, fast nu har jag inte armarna uppe. Åh nej, jag glider. Jag glider. Se, går jag för dig? Ja, du är helt vanlig. Jag glider. Han glider igen. Kan vi starta om? Nej. Jag glider. Ja, du får glida. Vill inte glida. Nej, för sent. Kan inte reta mig. Jo. Glida är bra. Men hallå, det är jättejobbigt att glida. Jag kan inte springa. Det gör vi nu. Nej. Jo. Mm. Jo, tydligen. Jag vill inte glida. Nej, nu får du göra det. Sluta. Nej, ge mig det. För sent. Åh, oh, AK. Ja, men du är äcklig som i helvete. Vem är det som drar en möller? Det var ju här så. Var det du? Vem är det som drar en möller? Vem är det som drar en möller? En möller? Vem är det som drar i honom? Han får ju ont. Sluta dra i möller. Vart ska vi?
Nej, jag går ut nu igen. Jag går till ett annat hus. Wow. Följ med mig. Jag följer hela med detta. Du är inte ens bredvid mig. Jag vet, jag står fortfarande i badkar. I badkaret? Japp. Yep. Du står i Barikiri Smith. Nej, nu var det inte bra. Gick över gränsen. Mm. En gaming laptop. Och en kökskniv. Varför har du massor av morötter? Nej, tråkigt hus. Mm. Oj, kom. Ja. Mm. Oh! Det är jag som skjuter, kom. Vadå? Hej, Berna. Bernadette. Hittar du några vapen till mig? Nej. Nähe. Då blir det väl strypning idag. Med... Vart är du? Bernadette. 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 Kan jag få lite... Nej. Men om du hittat ägg med vapnet. Digel. Hittar du något vapen? Och utan ammo. Och utan ammo, nice. Vänta, du kan ta den akon och så ger jag dig lite ammo. Nej, men jag har två pistol. Nej! Okej då. Jag glider. Ska vi gå? Vi går. Du springer som retard. Ja, ja. Du bara... Jag kan inte hoppa heller. Jag bara gungar då. Och vad händer? Vad blir det alltså när vi ska... Yes, hej på hey. Dig med. Vi vill teama. Vi skjuter dem. Jag dog.